Så i det här läsarklippet så tänkte jag svara på en läsarfråga som jag fick här av en läsare som handlar om barnsparande och hur man sparar rättvist till barnen om man där är liksom ett stort spann mellan barnen. Och i grunden så är detta egentligen en följdfråga till mina tidigare artiklar där jag skrivit om att spara till barnen. Och när det gäller just barnsparande så har jag tre grejer som jag tycker är viktigt. Och det första är då att man sparar till barnen i sitt eget namn i en kapitalförsäkring barn där man själv äger pengarna och man sätter barnen som förmånstagare och inte i ett ISK-konto. Anledningen till det är att i ett ISK-konto när barnet fyller 18 så är det barnets pengar. Och då kan man liksom riskera en 18-årsfest för väldigt mycket pengar om man inte har en bra relation just då. Det andra jag brukar säga är att lär barnen om pengar lika mycket som att du ger dem pengar. För ger man barnen en stor summa pengar utan att ge dem den tillhörande utbildningen så kan pengarna lika gärna stjälpa som de kan hjälpa. Och där finns, jag har skrivit massa artiklar om det här på bloggen. Och det sista handlar ju om att man ska spara till alla barnen i en pott, alltså gemensamt. Och anledningen till att jag argumenterade för det här, det var för att jag tog mig själv och min bror som jämförelse. För att jag är född 81, jag fyllde 1899, vilket var liksom höjden av IT-bubblan. Den hade inte gått igenom, det så här, Ericsson, det dubblades varje år. Och liksom en tusenlapp i månaden i 18 år hade varit värd 2,2 miljoner. Om jag tittar på min bror som är född 4 år senare, 85, han fyllde 18 2003, vilket var ungefär liksom så här botten av den här IT-bubblan. Den hade pyst, ekonomin var deppig, det var liksom så här kast. Han hade fått ut typ 600 000. Jag vet inte hur det är för dig, men för mig som förälder, jag hade haft vissa problem med att det ena barnet får 2,2 miljoner och det andra barnet får 600 000. Det är typ 1,6 miljoner kronors skillnad, bara taskigt, du föddes fel år. Och när det gäller de summorna så är det ju inte ens som att man kan bara säga, oh, men vet du vad, jag skjuter till 1,6 miljoner. Utan man behöver göra någonting annat. Sen detta resonemang så har ju byggt att barnet ändå är ungefär samma gamla, lika gamla. Det är ungefär 2 års skillnad eller 4 års skillnad. Så här. Men då kommer läsaren fram, men hur gör jag om det är 10 års skillnad? Och jag påstår det är en jättesvår fråga, det finns egentligen inget bra svar. Det första alternativet och jag skulle försökt resonera om jag hamnar i den situationen, det är ju att se att liksom när det gäller fastighet eller bostadsrätt till det äldsta barnet så ska jag säga, kan jag lösa detta utan att använda de pengarna? Det vill säga, kan man ställa upp som säkerhet? Kan man ställa upp med borgen eller kan man göra någonting annat? Så att man inte behöver använda de här pengarna. För då kan man dessutom göra det för det mindre barnet senare också. Så blir det ju rättvist. Den andra anledningen är ju att man skulle ju kunna säga så här, men bra, vi avslutar sparandet här och du får ut de här pengarna. Och det är ju inte ett problem för man vet ju faktiskt vad utfallet blir. Problemet blir ju med det mindre barnet. För tänk om det blir så som med min brorsa, att mina föräldrar har sagt, vet du vad John, du är 18 här, vi plockar ut alla dina pengar, du fick 2,2 miljoner. Och sen 4 år senare, min brorsa bara fick 600 000. Vad gör man i den situationen? Så att det är därför jag alltid rekommenderar så här, försök ha liksom sparandet tillsammans så länge som möjligt. En variant på det är ju naturligtvis att man plockar ut till exempel 50% av pengarna så att när barnet fyller 18 och då kan man använda dem och sen så använder man resterande 50% för att kompensera eventuell ojämlikhet. Och ja, det är väl egentligen de alternativen som finns. Och här gäller det egentligen bara så att vara lite kreativ. Komma ihåg att det är ju massa familjer, barn och föräldrar som hamnar i den här situationen som inte har haft möjlighet att spara pengar, inte har kunnat göra de här sakerna. Och de klarar ju ofta att lösa det här i alla fall. Så att jag tror att det handlar helt enkelt om att vara lite kreativ, göra något som funkar, kommunicera. Och liksom se om man kan lösa det. Det sista, när jag tänker efter, så finns det egentligen en väg till att gå. Och det handlar om, är det ju som i detta fallet 10 år, så skulle man också kunna resonera att 10 år är en tillräckligt lång period för att pengarna ska komma tillbaka till genomsnittsavkastning. Att återigen, ta min bror som exempel. 2003 var ett ganska dåligt år. Men hade han då varit 8 eller 10 år yngre, det vill säga att han hade varit 91, så han hade varit 2009. Det har i och för sig varit direkt efter finanskrisen som var ett dåligt exempel. Men runt där 2007 innan finanskrisen så var ju pengarna mycket värda där igen. Så att som du märker, inget rätt svar, inget bra eller dåligt svar utan man får helt enkelt testa och se vad som funkar i ens egen situation.
Har du andra förslag som jag inte har tänkt på, skriv dem gärna i kommentarsfältet, för att jag försöker inte sitta liksom och avdöma frågan, utan jag är ganska nyfiken på den här frågan jag själv också. Har du andra frågor kring det jag sagt i denna videon eller mina artiklar, maila mig gärna så kan jag försöka få upp dem här på bloggen också. Tack så mycket för att du läser på min blogg.